God morgon och välkomna tillbaka till ny vlogg på den här kanalen. Står och diskar upp efter frukosten. Och sen ska vi fortsätta åka iväg och måla. Jag tänkte också börja slipa på trappan. Så vi ska greja lite den här helgen och jag hoppas verkligen att du vill hänga med. Jag ska också visa vad som har hänt på utsidan sen också. När vi har möjlighet. Det har hänt jättemycket. Alltså, vet du inte att det inte är en leksak? Jag har varit iväg och hämtat ett element, eller två element, för jag håller på att byta ut alla element till såna här gammeldagsa som är så här randiga och man kan se igenom. Jag ska visa det sen. Vi behövde komma hem och göra bort. Så jag ska göra fisksoppa nu. Och det största problemet idag är att vi har en tonåring. Inte gör någonting som man säger. Och det är väldigt jobbigt. Så alla ni som har en sexåring eller liknande hemma och har några bra knep på hur man kommer överens, får jättegärna dela med er, för ja, det blir så tråkigt liksom, men det går så mycket tid som man egentligen hade kunnat ha kul på. Så det tar jag tacksamt emot. När jag gör fisksoppa så börjar jag alltid med att steka lök och steka rivna morötter. Det blir en väldigt god grund. Sen är det viktigt att ha hummerfond. Det gör den stora skillnaden. Och sen så får det koka ett tag liksom. Med grädde. Alltså man ska inte hålla på och göra soppor och så här som man vill ha mycket smak i med mjölk och redning och sånt, utan det ska vara grädde. Det blir så mycket bättre smak. Och sen är det ju salt och peppar, och så häller man i fisken en stund innan det ska vara klart så att den bara precis får koka. Och sen så häller jag alltid på lite färska räkor som jag har skalat, så handskalade färska räkor som bara får ligga i så att de blir varma, inget annat. Det blir så gott. Såna här element, det här är bara ett. Det här ska göras i ordning lite och målas vitt och sådär. Och jag har flera stycken större där uppe också. Nu ska vi hänga tvätten.
Det ska bli oerhört skönt sen när vi vet vad det är för någonting i magen, så att man kan sortera Mollys kläder, som jag tror att hennes bebis grejer här någonstans, så man vet att man kan använda på nytt och sådär. Skitbra om du inte... Nej, nej. Hallå. Det här är ju nästan bara dina kläder. Jag är faktiskt bara mina kläder. Jag tror inte man kan se så mycket. Alltså magen är ju mest... Den är mest... Alltså svullen. Det är ju vecka 15 idag tror jag. Och jag vet inte om det kommer snabbare än andra. Det känns som att det bara sa puff. Men så är ju tarmarna och så väldigt svullna i början. Men... Det är skitsvårt att visa. Det går definitivt inte att ha tajta grejer i alla fall runt magen. Det är liksom... Jag vet inte. Det är som att man är laktosintolerant, glutenintolerant och har käkat en pizza. Med extra ost och extra degtyg. Så känns det hela tiden. Det längtar lite tills kulan kommer, om man säger så. För man vet att det är en gravidmage. Men jag fick också frågan om vi ska köra gravid vecka för vecka. Och jag känner så här, just nu händer det inte så mycket. Man alltså, kan inte visa upp magen, för det händer inte så mycket på den förutom att den bara är svullen. Och vi har så mycket annat för oss. Men den sista oktober så lämnar jag ju salongen. Och efter det så har jag hur mycket tid som helst. Eftersom jag bara kommer jobba hemma. Så jag tänker att jag drar nog igång det då. För veckan efter så ska vi göra rutinutrymmet. Och då kommer vi ta reda på våra är och hela den här biten. Så det kanske kan bli startskottet lite. Eller? Hej bara mamma. Hello. Hur har det gått? Hör du? När du ser vad det är i. Åh, gud, vad mycket spännande. Kan du öppna? Spöken där. Kan du öppna? Aj. Får jag se? Kolla då. Molly har plockat nyckelpiga till mig. Där är en. Och det är en som sitter här nere också. För att nyckelpigor äter ju ohyra. Som ni kanske vet. Skulle det finnas minsta lilla ohyra på dem, så lever de ju ungefär en månad. Så det är skitbra. Jag har två behandlingar kvar. Jag tänkte göra nästa imorgon. Jag behandlar ju dem med NPD-såpa. Men ja. Alltså, det syns ingenting på dem, så det är säkert lugnt. Men man vill ändå. Här är en frövis. Vi ska se om jag kan visa den. Som har varit skitful, rent ut sagt, från början. Men nu har den utvecklats. Det här är nästan 1,5 år sedan jag sådde den. Och från början så såg den bara ut så här. Bara grön och tråkig. Men kolla här. Nu händer det någonting. Jag tänkte att jag ska börja med det steget som är där vi tog av mattan i början när vi rev och så här. Så det är lika bra att börja med det. Nu önskar jag så att det här var någon typ av samarbetsvideo, men det är det inte. Vi kollade runt lite och vi bestämde oss för den här slipen som har lite olika funktioner. Jag ska öppna den här. Den har alltså så att här fram kan du fälla fram
Oj, det blir svart på svart här nu. Där, du följer fram så att den blir som en förlängare så att man kommer åt på smalare saker och att man kommer förbi om du har någonting som slår emot så här. Det där kommer gå så sjukt mycket papper. Jag vill gärna testa med en sån här värmelampa eller vad det heter för att skrapa. Molly är helt övertygad om att det inte kommer göra någonting för att det inte är sån färg, men jag tänker om man hettar upp färg så borde den ju bli mjukare och vare sig den oljebaserad eller inte. Jag tänker att det är värt att testa. För det här kommer, alltså det har knappt hänt någonting. Och slipappret är redan typ förbrukat. Okej, så den här trappan kommer ut då. Sjukt lång tid att göra. Men jag tror ändå att det var en bra taktik. Jag fick ju bort ganska mycket ändå. Och det gick mycket lättare och framförallt så är det typ gratis. Det går inte massa slippapper. Så jag tror att det största problemet är att det är massa lim kvar från mattan. Nu har vi jobbat hårt idag så att vi ska faktiskt unna oss lite restaurang. Men jag ska visa er utsidan när jag är här. Jag tror att jag har visat detta redan. Men här är i alla fall taket klart. Den delen ska bort innan de kan göra det här. Och nu är batteriet på väg att ta slut såklart. I sådana fall får ni se resten imorgon. Här är panel satt. Här är panelen klar. Hela taket är i princip klart. Det är lite plåt där runt skorstenen som är kvar. Sen är inte själva lockpanelen, hattläktsprofilen, är inte på än. Men man kan ändå se hur det kommer se ut och så foder runt fönstren och så. Men det ska du göra nästa vecka. Batteriet dog igår. Så, men vi käkade i alla fall ryggbiff och jag hade grönsaker och Molly hade pommes. Och det var suveränt. Jättegott. Jättetrevligt. Molly är iväg och köper lite frukost. Bebisen ville verkligen, verkligen ha frallor idag. Och sen så ska vi fortsätta, vi ska måla en omgång till. Jag tänkte fortsätta med trappan. Jag skrev en sån här, jag är med i en sån här byggnadsvårdsgrupp. Så jag ställde frågan där hur man enklast får bort både limmet och färgerna utan att liksom behöva kämpa så hårt. Och fick några tips som jag ska testa. Så nu väntar vi bara på att han ska komma hem så vi kan äta frukost och vi kan sätta igång. Vill du ha en fan, Maddy? Jag vill ha en dubbelmacka eller? Nu ska jag ta hand om paletterna lite snabbt och det är väldigt smidigt med den här sopan. Man tar bara två milliliter per liter vatten. Jag tar 2 milliliter i en sån här halvlitare vid behandling just. Du kan ställa den här. Jag vill göra det där. Tack så mycket. Stoppa ner den där först. Så, och så tryck ner den. Mitt i. Suveränt. Tack så mycket. Det är allt som ska ta i. Det är allt. Och så vatten. Och i och med att den här liksom inte är farlig eller stark på något sätt för blommorna så gör det ingenting att man doserar lite extra.
vid behandling just. Så det jag gör nu då, och det här är den enda vattningen de får just nu. Sköljer igenom jorden med vatten. Så att eventuella flugor och sådana grejer ger sig av. Sen tar jag helt enkelt den här då. Tar min blomma. Och när jorden är blöt så är det lättare att den stannar kvar när jag gör så här. Och sen så bara sprayar jag. Och sen sprayar jag även ovanifrån. Och lite i jorden. Sen tvättar jag även av fatet. Bara för att. Här kan det, om det är blött och fuktigt och så, så kan det samlas hoppskärtar här. Vilket är absolut ingen fara för växten. Det är bara skönt att inte ha ohyra. Så. Och sen får den stå och droppa av sig lite här. Så enkelt är det. Och ta hand om sina paletter. Eventuell ohyra lever i ungefär en månad. Så efter det så vet man liksom att det inte finns något kvar. Och efter det jag normalt sett gör när jag har tid, det är att jag gör det en gång i månaden. Det som är så bra med det här medlet är att det inte är giftigt för mig att hålla på med. Eftersom jag också är gravid, men också för barn, katter och sådana grejer. Det är liksom skitbra. Andra bekämpningsmedel för ohyra är oftast giftiga. Och... Mami! Tack så mycket. Sen så gillar jag saker man kan använda överallt. Så den här kan jag använda i hela hemmet. Jag använder den i köket, på toan, vi tvättar i den, alltså allt sånt. Jag vill ju gärna vara så snäll mot miljön som möjligt. Och särskilt nu här, egen brunn, vi behöver liksom tänka. Vi ska alla tänka. Men vi vill ju definitivt inte ha ner några gifter i våra vatten här. Jag har ju den även i växthuset. Skitbra mot spinn. Hjälper typ omedelbart. Och ja, jag tycker faktiskt att det här är det enda man behöver. Om man vill pyssla med paletter eller växter överhuvudtaget. För alla växter verkar dra sig ohyra. Och för er som gillar palettblad och tycker det är svårt att ta hand om dem. Låt bladen hänga lite innan du vattnar dem. Jag kan visa ett exempel här. Det ser som den här. Den är väldigt slapp. Nu är det dags att vattna den. Medans på den här. Nu vet jag att jorden är uttorkad. Men här är det liksom lite mer spänstig, eller vad man ska säga. De fjädrar tillbaka. Då behöver de ännu inte vatten. Men nu är detta en hel vecka sedan. Så att jag vet att det går bra. Men ni ska inte hålla på att vattna varje dag. Det är helt onödigt. Vi är oerhört sega nu. Och jag så här. Ja. Ska ju inte äta frallor. Får lite ont i magen. Nu går det ännu segare. Men. Nu har jag penslat på det här. Som är färgborttagningsmedel. Från Biltema. Försök googla jättemycket. Det ska inte vara farligt för mig. Luktar heller inte så mycket. Och sen har du fått verka några minuter. Ska bara känna på det här. Se hur det känns. Oj, oj, oj. Det kan nog funka riktigt bra. Du fick inte ens sitta på så länge som du skulle. Men det här känns jättebra. Nu är bara frågan. Vi har ju katter och sånt som springer här upp och ner. Hur sjutton får man på det här? Och hindrar dem från att gå i det? Thank you.
Ja, slipat lite, men det är fortfarande för mycket färg. Sandpappret går med en gång, så jag skiter i det. Jag får helt enkelt pensla på mer sånt där medel. Men jag tänker att jag gör inte det. Jag tänker inte sitta i det för länge, om man säger så. Molly håller på här ute och slänger skräp och plåtbitar och såna grejer, för imorgon kommer de hämta containern som har plåt, för de är ju klara med taket, men det sa jag väl. Här har vi flera av de här elementen som jag pratade om, som vi ska, nej, de är lite smutsiga och så, ska vi hänga upp dem sen i de olika rummen. Idag har vi ju såna här element. Och det tycker jag inte är fint. Så istället för elementskydd så blir det såna snygga element. Och så blir det att pärlsponten ska fortsätta under till hela vägen istället. Så det tycker jag var en väldigt bra kompromiss. För något tänker ni nu? Det ska jag berätta. Det här är vart Mollys garage ska stå. Där är huset. Där blir garaget. Här kommer vara en uppfart. Och här ska vi sprida ut jordhögen och höja upp lite. Det kanske inte syns riktigt nu, men ni ser att det är liksom mer nivåskillnad här. Vi ska försöka få det lite jämnare. Och där ser ni också att det går upp liksom. Så det är på G. Alltså det är en firma som gräver. Det är inte den som gör det. Men de ska börja med plattan här nu. Och jag tror att det skulle vara påbörjas eller klart om 1,5 vecka. Och så att när snickarna är klara med vårt hus så hoppar de över hit och bygger garage till Molle. Så då byter namnen kanal till mitt drömgarage. Han kommer få sitt drömgarage. Det kan alltid vara större, såklart. Men jag tycker att man får vara nöjd med det man får. Molly och jag har varit på Ica och köpt taco-grejor. Så vi ska ställa oss och göra tacos. Pappa håller fortfarande på att plocka där ute. Och jag är så hungrig och så skakig. Alltså, vi har inte ätit sen frukost. Märkte vi. Så det ska vi göra nu. Tacos. Thank you.
kanske hjälpa dig med salladen. Nej, det går bra. Ananas på tacos. Frågan är om det är ok eller inte. Det är gott, mamma. Ja, men det är konstigt med ananas på tacos. Nej, jag har ätit det hemma hos min mormor. Okej, och allt som mormor gör är rätt. Okej. Tacos är alltid gott. Ska vi plocka av. Och sen ska jag sätta mig och redigera vloggen så att ni hinner se den en söndag kväll. Så jag vill bara påminna er om att trycka tummen upp om ni tycker om vloggar typ som den här. Och prenumerera om ni vill se typ som den här. Eller lite annat också i framtiden. Ha det så bra. Hej då!